Ett av ställena är en pent. Ja, det är det. Det hade vi det samma bofalken ut det dagliga och tar hemma gör vi kunde veta att de helt rökt. Kan det gå blodtryck, ja? Och lakten tar ofta stöj ut från att som vi ser att de feilar. Jag har lågt blodtryck, blodtryck ligger av 52 i 5 tror. Sett ganska en diagnos ut från att som vi har förklarat jag telefon. Hända arbetet vi standa vi, hon sätter stor krav till vår facklighet. Vi arbetar vid en öliga fjällbrötare rökt som fångar alla segrenar, både innan det fysiska, det psykiska och det sociala. Ja, så det är så dejlighet. Här är vi de bofälten till sista tiden att här löve och är vi till att trycka att de får en viljan deja. Det är något helt särskilt och något mamma var ödmjuk om. Det är så väl. Det är ett ordentligt gott arbetsplats. Vi är några ymse fagbalkar som arbetar samman. Vi har det gott socialt och vi passar väl på hver annan. Det gänger vi ordentligt högt på.